Megan. Det er bra. Rytme på. Ja, det rör. Ja, det rör. Tapp inte händerna när du sparkar. Bra. Fortsätt röra dig. Så hugga med den går det över. Mycket bra. Hugga med den. Träna på. Mycket bra. Ja, det är bra. Så fast så vänta hugga med den går det över, Mikael. Eller ska jag med? Ska jag med? Ja, nu tillbaka. Fortsätt cykla. Trött ut. Du vinner poäng. Hugga med för din vänstra hugg med. Så vänta. Ja. Fortsätt jobba, aldrig vara stilla, Lava. Där ja. 4 minuter och 10 sekunder. Det är bra. Fortsätt igen, du gör det där igen. Du tar det igen efter. Fjernvinklen, virkelig foran, post jer op og slå. Fyr med hoften, Mikkel. Ja. Det er det, han vil vise, hvad hænger på kroppen med ham. Ja. Han vil have dig dernede bare arbejde. Kom og sætte dig selv på slået hårdt slået. Ja. Jobber ind på arbejde. Han vil have, han går efter armbar, Mikkel. Han går efter klat op. Post jer op. Vi starter på 4, Mikkel, så skal han straffes. Ikke når man sidder står bag. Der er 3,5 minutter tilbage. Op med hovedet, op med hovedet, Mikkel. Post jer op. Post jer op, ja. Han er ned, nu. Det är bra, fixa det, fixa det, fortsätt, upp i händerna!
Sådan. Nu kan jeg se, Klaus.